jättebra. Tänk vad som saknar både dusch och toalett. Håll i appen. Det tänker jag mest på just nu. Det är så nyråkare tycker jag. Ja, men det, jag råkar mig gå faktiskt. Ja. Sen blir det 7 dagars. 7 dagars skägg. Ner till knäna. Ja, Mike. Allt väl? Morning. Morning. Håkan, känns bra? Perfekt. Ni ser hur vi laddar ut som vanligt. Absolut. Grymt förvånad över vad. Thank you.
Thank you.